Ja, ska vi börja med Smilf direkt då, eller? Ja, pang på Smilf. Ja. Vad heter det? Jo, nej, men det här är en helt sprillans ny serie som ligger på HBO Nordic. Och den handlar om en tjej som heter Bridget, som är ensamstående mamma i Boston. Och den är skapad av Frankie Shaw, som ursprungligen var en kortfilm som blev väldigt prisbelönad. Och sen så utifrån den då så har hon gjort Observera. Hon har producerat, regisserat, skrivit manus och spelar huvudrollen, vilket är ju bra. Ganska fantastiskt. Bra. Men hon fick ändå finansiering. Ja, vad sa du? Men i alla fall, så att, det är hennes kreation helt och hållet. Och jag tycker vi börjar med att titta på ett klipp. Hey, good game out there. You got that scrappy game. I dig it. Thanks. So you want to run it back with us? Okay, give me a shot to, you know, redeem myself a little bit. I mean, if you really want to embarrass yourself. Oh, okay. It's a little cocky. I like that. I like that. Yeah, do you hear that? What? That kid keeps crying. I'll be right back. Hi, did you just wake up? Hey, Larry, I just need you to play cool, okay? Okay. Okay. Come here. Come here. This kid? Yeah, so what are you, like his nanny or? I'm his mom. Oh. Mommy. All right. Yeah. This cute kid. Oh. See you out there, Scrappy. Run it back. Okay. I'm Bridget. Maybe we can go for a drink later. Okay, cool. Hon går on the side? Yeah. Me too. Åh, det är en hjärtekrossande scen på många sätt. Men vad skulle hon med honom till? Ja, eller hur? Ja. Vilken loser. Ja. Ja. Men det är ju inte helt lätt att dejta när man är alldeles själv med ett barn. För det är verkligen det hon är. Och vi kommer in i hennes väldigt kaotiska liv. Hon har pappan till det här barnet. Ställer inte riktigt upp. Hennes mamma ställer upp ibland, men det är alltid lite villkorat sådär. Och det jag tycker är väldigt, det som är starkt med den här serien, det är att det är en väldigt fin klassskildring. För att Bridget här, hon lever på absoluta fattigdomsgränsen. Hon hoppar från tuva till tuva för att klara sig ekonomiskt. Och hon är ganska, det är fint att se en kvinnlig karaktär som är så här skör och sårbar, men också helt gränslös i förhållande till män och till sina arbetsgivare som en slags överlevnadsstrategi. Och det här är alltså, det här är en komedi ska jag säga. Men det är en väldigt, väldigt mörk komedi och där skrattet ofta sätter sig i halsen. Det låter klart sevärt. Ja, absolut. Det tycker jag. Mm. Ja, nu ska vi gå vidare. Flyttar vi över till kararna kan man säga. Då är det så att tredje säsongen av den här långkören Gomorra har precis kommit på, också på HBO Nordic. Och den bygger på en fristående version av Roberto Savianos Gomorra. Och han är ju också fortfarande med i idéarbetet i den här serien. Och det är en väldigt våldsam... Han skrev en bok om den italienska maffian. Lever han under polisbeskydd. Och den handlar ju alltså om den napolitanska Camorran-maffian. Och där, du har viss personlig erfarenhet men jag var väldigt mycket i, ja precis, inte av maffian då, men i Neapel och där familjen jag bodde hos, där pappan i familjen var en högt uppsatt banktjänsteman, eller bankchef var han faktiskt. Och där hade de ett vrålåk i garaget men som de aldrig någonsin körde ut med, utan de hade en liten skruttifia som de körde med och hämtade på flygplatsen och sådär för att vi inte skulle bli kidnappade när vi kom till Neapel. Så det, man förstår absurditeten i den här staden. Men den här serien i alla fall är, jag vill säga så här, förra gången när vi satt och pratade om Mindhunter då och att seriemördare är så överrepresenterade i populärkultur, det kan man ju säga om maffian också, från Gudfadern till Bläckfisken. Och nu har det faktiskt kommit två stycken maffiaserier samtidigt. Så dels den här tredje säsongen, men sen har det också kommit Suburra, en helt ny original, Netflix första
italienska originalserie som ligger på Netflix. Och den är på italienska alltså? Ja, precis. Den är på, och det är ju även Gomorra, ska jag säga. Den är på napolitanska väldigt mycket, den här lokala dialekten, Gomorra. Men jag vill bara säga, eftersom det är två serier, man kommer ju inte kunna hinna... Hur många kommer kunna hinna se två stycken? Ah, okay. Ja, okej. Förutom Steffo då. Sen kommer se två maffiaserier under den här. Så jag tittar på båda. Och det jag kan säga är att jag tycker ju att Gomorra är en mycket mer autentisk serie. Den är väldigt välskriven. Ja. Och där är ju, som är mycket mer intresserad av liksom, den administrativa delen av våldet, om man ska säga. Så. Vad väljer vi att titta på för någonting? Vi väljer att titta på Gomorra. Suburra är väldigt kitschig i sin framställning och stannar vid det här ultravåldet. Ja. Okej. Okay. Vi njuter av mycket Gomorra. Mycket sexism också, som är osmakligt. Ja. Gomorra. Buongiorno. Non ci vai andare su posto in merito. Quanto sono gofrato? Sono immortali secondi gli anni, eh? L'immortale è morto. Quello che è successo in tuo quartiere ci ha imparato una cosa sola. E stava stare in Zadok. Tu a noi ci vire come quattro morte fa, ma non abbiamo paura niente di nessuno. Vieni con noi. Mostra tutto in mano mia. E mi serve l'aiuto tuo, datemi se non caso c'è la guerra. Mi si immagina imparato una cosa, è che proprio la famiglia mia non mi posso fidare. Ha già ucciso pure la mia figlia. Sono scesa all'inferno per capire. La prima cosa che ha da capire è chi sono gli amici e chi sono i nemici. Ja, det där är lovande. Ja, och sen så slutligen då, så tycker jag att vi pratar om Alias Grace, eller Alias Grace nu, vilken, beroende på vilken kontinent man befinner sig på. Men det här är ju ytterligare då en Margaret Atwood-filmatisering, precis som The Handmaid's Tale, som var super, super hypad alldeles nyligen med Elizabeth Moss i huvudrollen. Det här är då en bok som bygger på en verklig händelse i Kanada på 1800-talet. Ung kvinna blir anklagad för ett dubbelmord. Så det är en slags historiskt kriminaldrama, kan man säga. Vi kollar på ett klipp. Mr. Kinnear wants an egg for his breakfast. I will have one also. He will have his fried with bacon and mine should be boiled. We will have breakfast together in the dining room. He requires me to keep him company. He does not like to eat alone. Is Mr. Kinnear ill at all? No, he just likes to be fussed over. Wonder why he never married. Fine man like him. Some gentlemen do not have an inclination for the married state. They're very pleased with themselves the way they are and think they can get along well enough without it. I suppose they can at that. Certainly they can. If rich enough, if they want a thing, all they have to do is pay for it. It's all one to them. Ja, är den lika liksom, feministisk som Atwoods tidigare? Absolut är det det. Och det här är ju liksom en skapelse av Kanadas finest, kan man säga. Det är Margaret Atwood, det är Sarah Polley som är skådespelare och regissör. Hon har skrivit manus och drömt om att få genomföra det här projektet många, många år. Och sen är det Mary Harron som regisserade American Psycho, om ni kommer ihåg den. Oh. Så att det är liksom en sån feministisk smältkaramell det här. Och jag tycker så här, den är inte lika dystopisk som Handmaid's Tale, men det räcker alldeles gott och väl med att befinna sig i en 1800-tal kvinnas liv som är extremt... det är väldigt obehagligt. Det var inte bättre förr. Tack, Wanda.